Personer med en neuropsykiatrisk diagnos, exempelvis ADHD, Asperger eller autism, behöver ett läkarintyg för att få börja övningsköra. Är läkaren osäker på om personen är lämplig eller inte kan han skicka hen till Mobilitetscenter i Göteborg för en utredning. Hittills har det funnits få testmetoder och gjorts få studier i trafik. Det är här den nya körsimulatorn kommer in. Man testar reaktionsförmåga och uppmärksamhet och riskmedvetenhet. Nu är det 40 ungdomar med diagnos och 40 utan som får göra det här i Göteborg. Tanken är att ta reda på mer hur körbeteendet påverkas av en diagnos. Förhoppningen är att simulatorn ska underlätta för både utredare och ungdomarna. De själva får ju också med sig exempel på vad som kan hända i verkligheten, absolut. Så som att det dyker upp något plötsligt i en korsning eller att en älg rusar ut mitt framför dem. Jag längtar väldigt mycket. Det är min dröm just nu att få körkort. Jag ska ju bli lastbilsförare, så det är ju ett måste för mig.